fick vi se den ohyggliga bulgaren Blagoj Blagojev höja sitt eget världsrekord i stöt med ett halvt kilo till till 193 kilo i 90 kilosklassen. Och nu är det kanske dags igen. Han är verkligen på jakt efter landsmannen Rusev i kampen om World Cup-trofén som han förlorade med en enda ynklig hundradels poäng i fjol. I år ligger han 3/10 poäng efter, men 195 kilo och ytterligare ett världsrekord i rygg skulle naturligtvis hjälpa till högst väsentligt i den kampen om den stora fina glasbit som nu är det pris man tävlar om. Gjort av en ungersk glaskonstnär för övrigt. Men nu gäller alltså 195 kilo i ryck för bulgaren Blagoj Blagojev, nyligen världsmästare i Ljubljana. Där han också satte världsrekord då med 192,5 kilo, men det slog han alltså för några minuter sedan. Och nu kanske det är dags igen. Godkänt med domarsiffrorna 3-0. Det är tre vita lampor där i bilden som ni ser. Detta är fantastiskt. 195 kilo. Det är bara ett kilo sämre än gällande världsrekord i klassen över i 100 kilosklassen alltså. Oj, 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 vilken lyftare den där går igen. Och här har vi det igen. Och det är ett perfekt genomfört lyft. Han verkar ju nästan inte ha några besvär. Det är benen som kanske inte riktigt vill hänga med, men han får ordning på dem till slut. Och så är det ett nytt världsrekord som ser ut så här i en annan kameravinkel. Blagojev rapporterades vara i bra form, men så här duktig trodde jag inte att han var så nära VM.